Då får jag också tacka för att ha blivit inbjuden hit och ha möjlighet att presentera det arbetet som jag är involverad i för tillfället. Och till vardag så jobbar jag som professor i naturvetenskapernas didaktik på Högskolan i Halmstad. Mina intressen är just hållbar utveckling och hållbar utveckling i förhållande till demokrati och politik. Jag tittar bland annat på hur det här framträder i läroböcker och läromedel. Hur mycket politik det är i läromedel till exempel. Inte mycket kan jag säga. Men det är inte det jag ska prata om, utan jag ska prata om det här, undervisning och hållbar utveckling. Och jag har fått i uppdrag av Skolverket, Karin och Mats tror jag sitter här någonstans längst bak. Och det är ett väldigt hedersvärt uppdrag att få vara med och utveckla ett läromedel i de här frågorna som är så omfattande. Det har vi ju hört här. Och de är ju viktiga. Menar, Eva och Torsten och Mats har tagit upp vikten av undervisning för hållbar utveckling och vilken skillnad det kan göra. Och Mats, du pekar just på att det var viktigt för att förändra. Så att, men det kan man ju säga då att Skolverket har tagit till sig. Det här arbetet med den här modulen är ett arbete som bygger på vetenskaplig grund. Det är inget vetenskapligt arbete som vi hörde tidigare här, utan men det bygger på den forskning och det är väldigt många kollegor runt om i landet som arbetar med det här. Och som skulle kunna gjort det här också. Och vi läser ju många av deras forskning och det är den som bland annat ligger till grund för de här texterna. Jag tänker att min presentation ska handla om hur Skolverkets fortbildningsmoduler och lärportal ser ut. Alltså ganska, ja, gå igenom det lite grann och sen så går jag också såklart in på innehållet i det här arbetet som vi håller på med. Konkret så arbetar jag med några kollegor runt om i landet. Det är Cecilia Kajman från Stockholms universitet, Helene Haslöf från Malmö universitet, Jan Lundegård från Stockholms universitet och Anders Urbas från Högskolan i Halmstad. Så det är den här gruppen som vi arbetar tillsammans med. Sen så har vi granskare från Karlstads universitet och från Stockholms universitet som läser våra texter och så. Sen är det också lärare på fältet involverade så att vi har en referensgrupp som vi arbetar tillsammans med. Och så det är flera som är involverade i det här arbetet. Och det här arbetet pågår och vi har levererat för vår första del. Och den delen som vi arbetar med kommer att presenteras digitalt på Skolverkets lärportal som ser ut så här och där kommer det finnas som ett material för lärare och vi riktar oss till lärare på högstadiet. Men som vi pratar om, det skulle lika gärna kunna vara gymnasiet. Men uppdraget är högstadiet. Och i uppdraget så ligger ju den här frågan om varför en ämnesövergripande modul om hållbar utveckling. Skolverket ser att vi behöver en ämnesövergripande modul. Vi måste liksom tillbaka dit. Jag är så gammal så att jag jobbade på 80-talet och 90-talet. Det var väldigt mycket ämnesövergripande på den tiden. Men jag tror att det har nog förändrats en del på senare tid av olika skäl, av olika reformer i skolan och andra delar i skolan. Så att det här är ett sätt att komma in eller stödja det ämnesövergripande arbetssättet. Och det är någonting som också innebär att det här är den första modulen som Skolverket gör som är ämnesövergripande. Och det bygger ju då på läroplanens mål om att man ska arbeta med ämnesfördjupning, överblick och sammanhang och att man ska arbeta ämnesövergripande. Och målgruppen är då, som jag sa, lärare på högstadiet och det är då ämnesövergripande. Så det är
ett brett lager av lärare från alla ämnen kan man säga. Och arbetslaget är ju väldigt starkt i centrum här, så att liksom arbetslaget ska jobba tillsammans med innehållet i de här modulerna. Eller den här modulen som jag ska presentera. Jag tänkte bara visa den här bilden som ger en bild av fakta som flyger förbi när vi läser tidningarna. Och det ger en bild av hållbar utveckling idag. På den ena sidan så har vi Eurostat 2017. Och de presenterar här precis i år om förnybara energikällor. Och EU har som mål att 2020 ha 20% av energiförsörjningen genom förnybara energikällor. Och Sverige har 53,8% förnybart idag. Det är den högsta stapeln här i diagrammet. Sen har vi en rapport från WWF som heter Living Planet Report som handlar om ekologiska fotavtryck. Och där man har jämfört olika länder i världen. Och de värsta länderna när det gäller hållbar utveckling. Och inte hållbar utveckling utan ekologiska fotavtryck per capita är då Kuwait, Australien och Sverige som ligger på 10:e plats. Och det här beskriver någonting om frågan hållbar utveckling. Och det här som eleverna möter när de diskuterar det här. Och det verkar vara motsägelsefulla fakta. Och det är komplext. Det är globalt och det är lokalt. Och det handlar om politiska beslut som EU, den blåfärgade rutan här, är. Men det handlar också om individuellt ansvar. Så att det är de frågorna här som vi hörde om holism och pluralism. Det är liksom invävt i hållbar utveckling. Och det är det här som vår modul också liksom tar avstamp utifrån. Det är det komplexa wicked problems som Eva nämnde, men också det individuella i förhållande till det kollektiva eller politiska. Och det är frågor som vi försöker synliggöra i den här modulen. Och när det gäller nu vad det handlar om energisystem och klimat, de här den förra bilden här, och man ser att det är många olika aspekter som finns involverade i det, och det finns då många olika kompetenser som behöver utvecklas, och det är också ett argument för att man ska arbeta ämnesövergripande och organisera undervisningen ämnesövergripande och att arbeta i arbetslag. Och när vi tänker på utbildning för hållbar utveckling så det är ju en annan sak än lärande för hållbar utveckling. Lärande individuell. Utbildning kan man väl säga är normativ. Att vi vill någonting med utbildning. Vi vill någonting med den svenska utbildningen. Vi har skolan och vi har våra regelsystem, styrdokument för att vi vill någonting. Och när det gäller hållbar utveckling liksom annan utbildning, så ska det ju vara kvalificerande att det ska bidra till att eleverna tar till sig kunskap som behövs för att kunna agera i samhället. Men det ska också vara socialiserande, det vill säga att eleverna ska också socialiseras in i samhällets demokratiska normer och värden. Men också subjektifierande. Det vill säga att vi ska skapa subjekt som har egna idéer och kan uttrycka dem på olika sätt. Och det där är ju någonting som vi också tar avstamp ifrån för att vi menar att det här är saker som
vi behöver träna elever på olika sätt. Då är det här modulen. Modulen är någonting som ligger på lärportalen. Den består av 8 delar. Och varje del består av 4 moment. Och de momenten är att lärarna läser texter. De diskuterar de texterna de har läst. De genomför undervisning eller gör studier på den egna verksamheten. Och det sista demomentet innebär att man tillsammans reflekterar och tar avstamp hur man kan gå vidare i arbetslaget för att utveckla hållbar utveckling. Så att det är 8 delar. Det är det vi har att spela med. Vi kan inte täcka allt. Det här är ett otroligt stort arbete. Och det här, vi är ju bara en spelare bland många. Det finns ju, så det här är ju bara en del av många, många, många andra utbildningssatsningar i landet. Ska man veta. Okej. Tack. De delarna som vi har, det är då. Den första delen är introduktion där vi tar upp de didaktiska perspektiven på hållbar utveckling. Varför ska skolan arbeta med hållbar utveckling? Vad ska man arbeta med? Hur ska man arbeta? Och vi har en diskussion kring det. Nästa del handlar om representationer. Hur ser vi på världen genom representationer? Jag kommer gå in på de här lite grann och visa några bilder kring varje del. Den fjärde delen kallar vi, eller den tredje delen handlar om skolan om eleverna, mottagare av kunskap och deltagare i förändring. Det handlar om hur man kan organisera undervisningen. Olika metoder rätt praktiskt inriktat för att arbeta med de här frågorna. Den fjärde delen, det ska funka. Intergenerationellt ansvar och demokratisk pluralism i undervisning för hållbar utveckling. Nu går vi in i klassrummet och visar exempel på hur man kan arbeta med ett pluralistiskt förhållningssätt. Ämnesövergripande. Den femte delen heter hållbar utveckling. Vem är och bör vara ansvarig? Den handlar väldigt mycket om demokrati, ansvar och politik. Den sjätte delen, hållbar kreativitet, handlar om kreativa arbetssätt och det kreativa och innovationer. Sjunde delen, hållbarhet, hållbar utveckling för alla globalt lokalt. Och den åttonde delen är en sammanfattning. De tre sista delarna har vi inte skrivit än, kan jag säga. Skolan som förändringsagent. Är skolan en förändringsagent? Jag tror vi kommer att skriva liksom fram skolan som förändringsagent i det här. Att man ska ta, jag menar, det är inte lång tid kvar där man behöver ta något steg i rätt riktning. Den är inte skriven än, men den är på gång. Och när det gäller de didaktiska frågorna så är det några begrepp som vi för in i den här delen handlar om att miljö eller hållbar utvecklingsfrågor handlar ofta om intressekonflikter. Det är olika grupper som ser på världen på olika sätt. Det är en konflikt mellan de här grupperna. Man måste se och förstå det här konfliktperspektivet. Det handlar också om handlingskompetens, en demokratisk handlingskompetens att utveckla elever som handlande subjekt. Och delen handlar då om hur man kan organisera. Och det är ganska, ni känner igen många av de metoderna som vi för fram här, men det handlar om hur man på bästa sätt kan arbeta i grupp, hur man kan arbeta med värderingsövningar och det är en del sådana praktiska delar som vi då bakar in i en mer teoretiskt resonemang här. Nästa del handlar om representationer och hur vi ser på världen. Och då tänker vi att representationer, de representationer som vi använder idag och som dyker upp och också begrepp utmanar vårt sätt att se på världen. Vi ser på världen, när vi tillägnar oss de representationerna så kan vi se på världen på nya sätt.
Och vi kan till exempel ta de planetära gränserna. Vi kan ta begreppet antropocen. Vad betyder det för oss? Och vi ser också på det här hur när det gäller krigsrelaterade dödsfall, hur det har förändrats på ett dramatiskt sätt. Och alla de här representationerna säger någonting om hur det är. Och det är då en del. Så att jag vill också säga det, att till varje sån här del så finns det uppgifter. Så här ska SO-läraren, hemkunskapsläraren, biologiläraren undersöka. Vad finns det för representationer i mina läromedel? Och det är likadana som för historieläraren eller samhällskunskapsläraren. Och vad beskriver de för någonting egentligen? Så att det är mötet, det är liksom det som hela tiden är i centrum. Mötet mellan lärarna. Och lärarna tänkte att göra undersökningar för att skapa ny kunskap om den egna verksamheten. Sen har vi då den tredje delen som handlar om hur man kan lägga upp undervisningen. Och här är en bild från, det ser inte så rolig ut, men det är en fyrfältare som drar upp av en forskare som heter, eller två forskare som heter Mortimer Scott, som tar upp hur man, man vill ju dels leverera kunskap, men man vill också att kunskapen ska tränas. Man vill också ha ett dialogiskt klassrum där olika idéer om hur man ser på hur världen bör se ut får mötas, så att man kan argumentera och så vidare. Så att den här tredjedelen alltså bygger lite grann på de här olika förhållningssätten till hur man presenterar kunskap. Och den fjärde delen då, som hade en lång titel, det ska funka, kan jag säga. Visa hur man konkret är liksom inne i ett klassrum, konkret hur kan man arbeta med intressekonflikter i klassrummet, och hur här är post-it-lappar och eleverna får diskutera och olika åsikter får mötas. Och det är också, lärarna ska själva göra motsvarande undersökning i sina egna klassrum, sen diskutera utfallet utifrån det här. Så det är liksom det som är de här momentdelarna. Och då den femte delen är hållbar utveckling. Vem är och bör vara ansvarig? Och där tänker vi, där bygger vi på politisk teori och tittar på de här frågorna, hur de politiseras och avpolitiseras. Och hur ansvaret kan förskjutas till den offentliga sfären eller den privata sfären, och hur det också kan förskjutas in mot den formellt politiska sfären. Och det vet jag från egen forskning att det, när man för fram hållbar utveckling i läromedel, så är det väldigt mycket kring den privata sfären. Att den eleven ska ta sitt eget ansvar, om man vill ge exempel på det. Men det är väldigt lite om politiskt arbete eller demokratiskt arbete. Och det är inte exempel heller på hur opinionsbildning kan leda till politiskt arbete, kan leda till lagstiftning som då betyder någonting för det kollektiva. Så det är en del där vi också vill att lärarna ska analysera sina egna egen undervisning, men också egna läromedel. Och så har vi, hoppar jag över några, och nu så ska jag sluta. Och detta är skolans förändringsagent, som ju är en viktig del. Men, och där kommer jag ta avstamp bland annat i Annas och Niklas forskning, så det kommer vara en del i detta. Men och där kommer vi också arbeta med exempel på hur man kan arbeta med visionsarbete på den egna skolan. Och skolledarna, som vi ju hörde här från Göran, att ledningen är väldigt viktig när det gäller det här arbetet. Att på något sätt ska skolledarna komma in som
och en aktör i det här, tänker vi. Ja, nu tror jag att min tid är ute. Tack så mycket.